Så fort man är ute i sitt vardagliga liv när man inte är på jobbet. Så fort någonting triggar det här att det här var fräckt att göra. Så får man skriva ner den och så är det borta. För det är bara för själva stunden som man kommer ihåg det. Och det gäller att förankra det hela tiden och så komma ihåg det. För det kan vara så väldigt flyktigt. Men det gäller att vara kreativ hela tiden. Hela tiden. Jag heter ju David Lundqvist. Är 29 år gammal. Jobbar på Operakällaren i Stockholm som kock. Står och lagar mat dagen ända. Det är fantastiskt. Mat för mig är limmet som håller ihop mitt liv, kan man säga. Det är allt. Det är mitt liv och det är även mitt jobb. Det är min hobby. Det är både kärlek och hat. Man kan uttrycka allting. Det är ett uttryckssätt för mig också. Jag visste att jag ville börja laga mat när jag var 7 eller 8 bast kanske. Då stod jag och vevade potatismos med farsan hemma. Liksom. Det var vast. Det tyckte jag var jävligt fräckt. Sen så trillade jag in på och diska och sånt där när jag var 13-14. Och sen så mitt första jobb på en säsongskrog på västkusten på Slussens pensionat på Orust. Då var jag 15. Det var stort. Då visste jag att jag ska bli kock, tänkte jag. Årets kock som mästerskap i, eller SM i professionell matlagning behövs för att det är en inspirationskälla för unga kockar, kommande kockar. Så som när jag började så såg man ju upp till dem som var årets kock och den här tävlingen, de som vann och tänkte att wow, där vill jag stå en dag. Och det är ju en drivkraft för unga ambitiösa tjejer och killar att vilja komma in i branschen och vilja göra det hårda jobbet som faktiskt krävs för att komma dit. Belöningen man har lagat maten, när man har lagt upp klart, när tallriken är färdig och man kan ta ett steg tillbaka och tänka att det här är jag nöjd med, det här är bra. Och sen så går nu till gästen och sen så får man tillbaka feedback att de är fantastiskt nöjda. Det här har varit en upplevelse. Jag hade en man som käkade, jag jobbade på Fond i Göteborg. Han kom in efter han och ätit våran mat och så sa han, jag är 93 år gammal och jag har aldrig ätit någonting som var så gott här i hela mitt liv. Då har man berört någon, då har de fått en upplevelse och det är det som är belöningen med det man gör. Det är en sån litet uns av det här jobbet, men det gör att allting är värt. Om jag vann årets kock, det hade nog det hade betytt väldigt mycket, men framförallt så att göra mina föräldrar stolta. Och sen så få bekräftelse att faktiskt det går att uppfylla sina drömmar liksom, om man jobbar hårt.